Ja, då står vi här med Jakob Olsson. Varmt välkommen. Tack så mycket. Hur är läget? Kalas. Härligt, härligt. Vinst mot Åseda igår. Vad är din tanke om matchen? Nej, jag tycker det kändes bra faktiskt. Stabil match i 60 minuter och en bra bortamatch helt enkelt. Ja, och imorgon kommer Helsingborg på besök. Vad behöver Krif göra för att ta 3 poäng? Det jag kommer ihåg från de borta senast var att de var starka på grillorna. Så det gäller att kunna matcha det. Så tror jag vi tar 3 nästa poäng här imorgon. Ja. Ryktet går att du kallas för Kråkan i laget. Var kom det ryktet från? Ja, ett litet bus från nummer 44 i laget. Mer än så säger jag inte. Okej, lycka till imorgon. Tack så mycket.